Studio Allsvenskan Europa kommer till ifrån Milano. Vi står framför södra kurvan på San Siro och det är dags för derby mellan Milan och Inter. Precis så, och Studio Allsvenskan Europa sponsras av Big Nine. ATG-spel på lördagar med de största matcherna från de största ligorna. Milano derby är ju sånt. Och vi ska ge er matchen, staden, maten, kulturen, allt. Känslorna, atmosfären, allting. Ta chansen och häng med oss nu. Det börjar bli kallt nu, så jävla fan. Ja, vi är här på minuten. Ja. Vad är Marcus då? Punktlighet är inte en av hans förtjänster. Men vad hände idag? Första gången idag? 10.32, hur kom 10.32? Ja. Men i tunnelbanan kom 10.30 till stan. Jag tänkte inte stå och vänta 10 minuter, då får jag faktiskt komma 2 minuter senare. Jag tänker att man hittar en gammal hedlig sån här myntautomat nästan. Jag tänker man kan ringa, du vet. Nej, det går ju inte. Kolla mynt! Fan alltså. Stort en kaffe till på det. Jag lägger väl ingen värdering i vad det är, så nej, det är du börjar. Jag sa bara det. Ska gå och käka någonstans. Henke har ju listat ut någon restaurang. Listat ut? Jag går till beprövat. Du får ju pröva igenom alla fiskar. Fisk på menyn eller? Ja. Ja. Eller så, ja det går ju inte. Det här kan man ju inte gömma sig med. Nej, det måste jag göra. Fisk med sallad. Frågan om man har fullkornspasta. Då åker man ut. Vad var det? Hur många kilometer i timmen går det? Min toppnotering den här senaste 6 månader 8,2 meter. Det där är Hugos vanliga. Det där är inte power, det är bara stress. Det händer. Ja, jävlar alltså. Diegato le gambe. Allora, adesso giriamo. Vi skickar till familjen. Jag precis gå lite till för restaurangen är här framme. Ja, men som sagt, vi är ju i Milano och ger ju alltid en liten guide då. Och då har jag ju tagit grabbarna här som är otroligt hungriga. Birro som går på 16 weeks of hell, som är smala ner. Jag lärde mig det. Ska man fixa 16 weeks of hell måste man även gå igång på hunger. Ska vi, Henke? Han ska få äta på Cantina della Vetra. Det ska vara en familjeägd restaurang. Jag har ätit det en gång tidigare, det var några år sedan. Och nu ska ni få smaka. Häng gött, med. Vad ska du äta då? Nej, allt. För det är bara, jag tjuvar lite idag. Filma maten för fan, kolla. Vi kan ju säga det att 16 weeks of hell, du dansar ju till något. Dansar ju till vänster, så jag skriver. Det känns nästan småaktigt att skära i det. Vet du vad vi gör så här bara. Nej, vet du vad? Nu. Vill du ha lite olivolja? Herregud. Ska vi skära upp den här, ja? Titta. Va? Wow. Tutto per lui. Tutto per me.
herregud. Säg så här att jag levererar alltid när jag kommer till restauranger. Ja, det gör han faktiskt. Förutom sista kvällen i Rom. Han säger gå och ta det närmsta runt hotellet. Och då får man ju vatten i Boråspizza. Tomaterna simma. Alla varit gladare. Alla haft en bättre födelsedag. Säg inte det till min sambo. The next day. Galleria Vittorio Emanuele. Var är det? Du hade ju nästan rätt ju. Flashback. Så, ja. Vad heter det här gallerian eller den här? Vet du det? Nej. Nej. Svårt. Då ska vi komma på Galleria del Arte. Nej, det heter det inte. Vad heter det? Monumento Emanuele di Gallerio. Ja, ja. Tror jag. Vad sjukt. Jag visste det. Någon gång kommer det sitta när jag chansar på Emanuele någonting med galleria. Någon grej. Fan, vilken jävla koll. Det är mig ni borde följa er. Var med och enade i Italien. Vi tog det Emanuele. Där fan är överallt. Ja. Det är bara, först är det alltid svårt. Alltså. Nej, men Milano är ju mode. Nej, det blir inte bra. Jo. Det blir jättebra. Det är jättebra. Och eftersom vår kameraman Fabian då är gammal modell och har bott och levererat och jobbat här i Milano, så vill ju inte vi vara sämre. Så nu kör vi. En utmaning. Photoshoot. Vad gör du? Det är photoshoot. Photoshoot. Nu börjar modeutmaningen då. Och jag har ju valt citroner. Så nu kör vi. Tänk att kameran är Fredrika. Tappar jag fullständigt. Ja. Gör det eller? Rullar vi? Ja, det gör det. Hur känns det att hålla den här? Som att man är king. Som att man är king. Kan man zooma? Vilken zoomar jag på? Jag gillar inte den. Jag tänkte zooma in på brösthåret. Är det kingen? Kameramannen? Är det kingen eller? Vad mycket, det känns ju mycket längre. Det känns som att jag höll på i 10 minuter. Ja, gjorde du. Ja. Var nu? Uppenbarligen inte lika bildskön som Hugo som bara sett den på en minut. Oj. Tur att du är singel alltså. Hugo är inte exklusiv ännu. Det är så jävla otäckt här bakom. Här kommer vi små inspel hela tiden. Samma pås. Ja, exakt. Nu är det Fabians tur. Nu är det proffset. Jag är fotograf. Är du fotograf? Ja. Okay. Släppt hår. Och så vill jag att du går ner så här. Oj, det är lite samma psykedeliska. Nej, ja, exakt. Fast, ja, exakt. Kolla. Nu snackar Kolla vi. Den. Där har han den. Minen. Nu jobbar Kolla. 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 Kolla blicken. Nej, jag orkar inte alltså. Jag går nu. Blir överkörd. Ja, det var det sjukaste jag sett. Det är 4-0 i paus. Det är inte ens... Det är korpen mot Serie A. Kolla! Så är det verkligen. Det är som Jesus kliver in på en duettfest med Christer Pettersson. Kocken föreslår. Och så hela listan. Kocken föreslår allt på menu. Mm.
är i Brera igen och vi ger ju bara bra restaurangtips, men jag hade inte en aning om att det är även vår gode vän Michelin, eller Michelin, som tipsar också. Rovello 18. Häng med. Michelin. Michelin. Jag låter mig inte bli imponerad som en skylt innan maten. Jag låter mig bli imponerad efter jag ätit. I'll be back. Yeah. Which one of these three do you think is the best? For me, the Rosso Toscano over there. Yeah. Kind of yellow. Okay. Do you love it? Nej. Men jag vet varför du häller vattnet i kvart. Ja, det hade jag kanske. Ja. Ja. Kan jag inte svara på. Det var någonting som jag gjorde utan att reflektera över. Så jag ska gå hem och grunna över det. Kanske kommer en poetisk text som läggs ut på Instagram om det. Det vet man aldrig. Stay tuned, bro. Jättetråkigt. Underbart. Stay tuned. Här har ju folk, här har ju folk klätt i folk. Nu är folk som har tagit fullständigt. Det finns ingen som tittar på det just nu det jag säger nu. Så jag kan säga vad jag vill. För att det är så totalt ointressant. Ingen är kvar. Med tanke på att jag just sa stay tuned till du går in. Ja, du har ju meningen. Läsa en poetisk text om varför jag äldrar upp vatten på Instagram. Sitter vi alltså på restaurang Rovello 18 i vilket kvarter? Brera. Brera, helt enkelt. Och vi har just fått in våran, vad ska vi säga, mat. Jag tog nog kalv. Kolla. Kalvragu. Det är som närmast ett konstverk, du vet. Man måste vara lite varsam. Salsiccia, ragu. Ja. Är du med eller? Vad säger du? Vilken typ av resa är vi ute på, Hugo? Det här är Studio Allsvenskans kulinariska matresa genom Europa i fotbollets namn. Och jag är den enda i det här sällskapet som sätter den varje gång felfri. Jag kan inte ens hälften av. Men jag kan mat. Och nu är hemma alltså. Man ser ju på den. Zooma in nära på den här grejen. Zooma in nära på den här grejen här. Så ser du liksom. Det är ju någonting med färgerna, lysten, exakt hur oljan är, lite osten, hur den smälter, pasta, färgen. Du ser att det är klass. Nu vet jag att det är mat-tv så ni kan inte känna det. Det är därför jag höjer rösten så att ni ska få en aning om vad det handlar om där. För jag har redan tagit en liten bit av själva köttfärssåsen. Jag ser 4,5. Alltså ta pastan. Har du ätit pastan eller? Mm. Vi har inte micken för. Har jag micken för eller? På den här allsvenska matresan som vi är ute på med den kulinariska makalösa byråresan med matkultur eller vad heter det? Studio allsvenskans matresa, kulinariska matresa genom. Kulinariska ja, resa genom Europa i fotbollens Man ska snabbt. Aldrig säga att man kan nej. Säga den direkt. Jag har satt den varenda gång. Jag testade ju det med en gång. Du var ju ute åt helvete. Jag sa ju innan att jag kommer aldrig komma ihåg det. Skitsamma. Vi är på min resa med min mat. Jag kan det här. Det är fem. Det är fem Don Tomaso. Så jag vill att de kommer upp här och blinkar på sitt sedvanliga sätt. Gärna med ett ljud till kommer nu. Kan du få 4,5 här istället? Det går inte att få den bättre. Jag har beställt. Bästa. Biro ville ha mycket airtime. Men, cacio-pepe. Det är ju egentligen i Rom man ska käka den då. Och det har vi ju gjort. Al gratino, va? Exakt. Har ni inte sett det avsnittet får ni gå tillbaka till det första Lazio-avsnittet där vi har Sirena. Har du tagit bilder på den här? Filma den. Jag har kört i 5 minuter. Ja? Check upp. Ja, ja. Ja, förlåt. Kanske peppar då. Ost och peppar. Otroligt gott. Kvalitetspeppar. Alltså, jag vill ju inte att den ska ta slut. Alltså. Ta små du ska gaffa. Äta långsamt. Men har du smakat den eller? Ja. Hur var den? Ät långsamt nu, Biro. Det där är ju inte aptitligt. Nej. Don Tomaso, 5 av 5.
Vad hette stället? Riviera. Rovello 18. Rovello 18. I kvarter Brera i Milano. Fattar ni eller? Anteckna. Gör en helig gammal anteckning på en papperslapp. Jag kan ni googla det. Skriv upp minst Tom Meyer. Glöm inte. Och kolla på den som Madina. Kolla på den. Så där ser det ut. Makalöst gott. Nej, men Milano är ju som en scen. Det är därför som en spelare som Zlatan Ibrahimovic passar så bra här. Han är som jord för Milano. Det är liksom alla, det är ju direkt att ta en promenad bara så är det liksom alla skriker och vill se mig. Jag är stjärnan, titta hur vacker jag är. Jag är snyggast, jag är smalast, jag är sötast. Alltså hans sätt att vara sticker ju inte ut här liksom. Han är ju mer här. Alltså nästan mer italien, mer milanesisk än vad han är svensk liksom. För mig som har ett historiskt perspektiv till skillnad från ungdomarna jag jobbar med som börjar få lite gråa hår och sånt där. Det kan man tycka vad man vill, men det för med sig en fin grej. Och det är att man har ett tidsmässigt perspektiv bakåt och minns på något sätt. Maldini var alltid med. Alla söndagar när det var fotboll, Uno Custo eller allt vad det hette med Nordahl och gänget. Alltid Maldini med. Alltid från start. Alltid bäst på plan. Alltid räder. Sen så ändrade han sin spelstil när han blev äldre. Han gjorde inte lika många räder upp och ner utan blev liksom en annan typ av försvarsspelare. Bildade ju ett fantastiskt en försvarslinje ihop med Costa Curta och Tassotti och Baresi i Milan och samma lag i Italien idag. Har ju en son också, inte Daniel som jag tror utan Daniel Maldini som spelar i Spezia nu, utlånad från Milan dit. Som är född 01 och sånt där. Så klanen går vidare liksom, så det fortsätter att vara Maldini på plan. Och så är det ju, kärleken segrar över döden. Det finns alltid en Maldini, och då är Cesare Paolo och nu är det Daniel Maldini. Jag hoppas kommer fortsätta för alla evigheter. Imperiet i baksätet. Tre män klädda i svart. Ja, ja. Den ena äldre än den andra. Så är det. Vi är på väg till derbyt. Derby della Madonnina, Milan-Inter. Hur skiljer sig de här två lagen åt, tycker du, Biro? En färg på tröjan. Mer än så, va? Men det jag tycker är, vi träffade ju han som gjorde kaffet åt oss där på 12 sekunder, vad det var. Jag tycker han sammanfattade rätt väl. Jag frågade om han umgås med folk. Han har ju massa vänner som var milanister på Inter. Han har ju på massa Milan-vänner också. Det är en ganska snäll, det är ju hetskt, men det är en ganska snäll stämning mellan supportergrupperna i den här stan. Det är inte så superaggressivt liksom. Ja, men det är ju samlingen. Det kan vi vända om här. Alltså samlas ju liksom Curva Sud. Om det blir rätt. Vilket är Milans ultras helt enkelt. In Inter and Milan. We have more history, for example. You know. We're the best team. best colors. We won the championship. We have 7 Champions League. No. But what would you say, who's the biggest club in Milan? Just in Milan? Is it Milan? They say Milan. Because we talked to another guy who were from who were Interista, and he said Inter was bigger in Milan. Yeah, but Milan is. No, it's not true. Not true. Tottenham has played for both Juventus and Inter. You took him to your heart. Who cares? Zlatan came here, he fought for the club, so it matters. So he is Milan. Yeah. Vi som är frälsta på fotboll får gå på den här matchen en sak. Men någon som aldrig har varit på en stor fotbollsmatch får åka hit. Se hela skådespelet, hela vägen hit, alla 76 000 eller vad det är som ska hit. Fyller arenan, det kortsidorna börjar byggas i tifo. Man får med hela det konstverket läggs ut och man planerat i månader. Man får visa det för alla som är där. Och så sätts matchen igång dessutom sen och är liksom... Det är en total underhållning på alla sätt, det talar liksom till alla sinnen. Inte bara fotboll eller folk som slår passningar till varandra eller spelsystem eller vem som checkar vad, utan det är liksom... Konstnärliga upplevelser, lager på lager, inuti hjärtats olika rum, bara fylls av allt liksom. Det är så jävla mycket större än fotboll. Jag hoppas alla får chansen att gå och kolla på denna gång. Det är intensivt, det är högt som fan. Man tappar rösten fast man inte ens skriker bara för att man ska prata.
Men det känns samtidigt jävligt liksom, det är tryggt, det är liksom ingen fara, det är liksom ingen, inte på den här typen, inte matcherna i Milano och derbyn är liksom inte hotfulla eller läskiga, utan det är bara som en enda stor fest för hjärtat, alla kamrar.